Då sades det att det skulle ta lång tid att lösa uppgifter. DSTE24. Jaha, då har vi ett nät. R0. Spänningskälla. CX. R2. R1. R5. R1. R5. R2. R0. Och CX. Sådär. Lösa ut, U-ut och U-in. Här mäter vi U-ut. Och här lägger vi in U-in. Så U-ut genom U-in. Det är lika med spänningsdelningen. R5 genom R1 plus R5 har spänningen som är här över. Och den spänningen i sin tur är också en spänningsdelning. R2 parallellt med R1 plus R5. Och sen får vi då den ekvivalenten, R2, R1 plus R5, plus R0, plus 1 över SCX, eller J omega X som man vill. Och sen ska vi skriva den här på bådes normalform, så vi ska bryta ut och skriva 1 plus någonting genom någonting. Så den där skriver vi då som R5, genom R1 plus R5. Och så bryter vi ut den här enchiladan. Nämna den. Och då får vi R2 parallellt med R1 plus R5 genom R0 plus R2 parallellt med R1 plus R5 gånger 1 genom 1 plus 1 genom S gånger CX gånger R0 plus R2 parallellt med R1 plus R5. Slutparentes. Så, färdigt. Här hittar vi A enligt vår metod. Och här hittar vi omega C, eller snarare 1 genom omega C. Och så omega C är lika med 1 genom, och så det här uttrycket här då. Färdigt. Så nu ska vi bara sätta in värdena och ta fram det här numeriskt då. Och vill man då, så visst, då skulle man kunna skriva ut det här stora uttrycket och få bryta ut våra uttryck här. Men R5 genom R1 plus R5, den där termen, gånger, och så har vi en parallellkoppling här då. Då får vi R1 plus R5 gånger R2 i nämnaren. Således får vi då R2. R1 plus R5 genom R2, R1 plus R5 plus R0 gånger den där summan då. R2 plus R1 plus R5. Om man så vill. Klart. 2-3 minuter.